Det är det enda jag kan, tycker jag själv i alla fall egentligen. Och nu när det har varit som det har varit så har jag väl haft mer tid att fundera och tänka lite. Och tycker väl kanske att jag har lite bra idéer. I alla fall erfarenhet. Släpp bromsen. Men har inte du sagt någon gång att du aldrig skulle bli tränare? Jajamensan. Och det är knappt jag tror mig själv alltså, att jag är det. Men nu känner jag som att jag är ingen riktig tränare. Jag är ju medhjälpare till Jesper då, som är huvudansvarig. Och jag tror att det är drivet som känns är just det att få jobba med de här unga killarna som är på gång upp. Och jag tror jag har lite att ge dem på vägen där. Vi ska snacka så mycket så att de tycker att du måste hålla käften. Så. Då ligger du på rätt nivå. Men så gör de samma fel hela tiden fast de inte riktigt vet att de gör. Då kan man nog gå in och säga det och tänk på det här istället när du gör det och det. Och så ser man dem göra och så ser man, fan vilken reaktion liksom. Jävlar, så ska det vara. Då blir man ju, man blir glad. Man blir jäkligt nöjd med tillvaron liksom. Hålla hem, bra Viktor! Forcera inte utan håll i bollen. Bra Anton. Killarna behöver ha lite mer information vad som gäller. Det är bara för du är bra när du är 15 så är det inte klart att du ska åka Porsche när du är 30 liksom. Jag tror att det är mycket det att de får mycket information. De ser alla de här som Zlatan, de här, de har allting va, och men de ser inte jobbet innan. De ser inte att Zlatan som är firad stjärna. Visst, han åker fin bild i träningen, men han tränar stenhårt varje dag, för annars är han inte det. Får man ordet cancer i ansiktet, då är det ju färdigt liksom. Ja, man var ju odödlig. Man trodde ju det i alla fall. Men hur en tuff och stark och stor man är, så man är väldigt liten när man är väl där. Va? All det här medicinen och det här som doktorerna håller på, det fattade inte jag i alla fall. För det är så många ord som jag inte fattar. Men systrarna var ju min räddning. När man ringde på den här röda knappen var de kom in och så satte de sig ner och så frågade man vad sa han liksom? Vad ska vi göra? Och så satt de i 35, 40 minuter, 10 minuter tills jag hade förstått vad doktorn hade menat då. Tack gode Gud för att jag bor i Sverige. Det kunde inte ha varit bättre. Nu värderar jag lite mer min egen tid liksom, att jag lägger mycket mer tid på mig själv och min familj nu än vad jag gjorde förr. Så att det känns som att jag tror jag har ett bättre liv i huvudet så att säga nu än vad jag hade innan jag fick sjukdomen.